Nummer 17, nyförvärvet Andreas Blad efter 4-1 BK Skottvind mot Zimberia. Hur upplevde du matchen i sin helhet? Tycker vi öppnar väldigt bra. Gör 1-0, spelar bra första kvarten. Sen tappar koncentrationen resten av halvleken egentligen och släpper in dem i matchen. Höjer oss i andra. Och ja, får in ett par bollar och efter det tycker jag vi kontrollerar dem. De har inte så mycket chanser i andra halvlek. Spelmässigt kanske det inte var bland topprestationerna i år, och du är ju med 3 mål som mittbacken avgörande faktor. Vad är det som inte stämmer i spelet då enligt dig? Framförallt koncentrationen i passningsspelet. Vi har ju så pass duktiga spelare så vi ska egentligen rulla ut ett sånt här lag. Så pass mycket bättre tycker jag vi är. Så det är en bra dag, så vinner vi med många fler mål, absolut. Till sist, din uppfattning om bra killar Skottvind. Hur uppfattar du klubben hittills? Känner mig otroligt välkommen. Jättekul att spela boll här och ett gott gäng. Och det är det jag är ute efter när jag spelar fotboll. Att vara bland vänner, och det känns verkligen så. Så det är skoj. Då säger vi tack för det, Andreas. Bra lirat. Tack så mycket.